Nein. Ja, men vad fan. Den var inte ostämd när jag... Förlåt. Nej, vi kan ta en liten kaffepaus. Ta den tid bara. För duga. Ja, det där duger. I throw my hands up in the air. Nej. I throw my hands up in the air sometimes saying it. Nej. Nej. Det är för något. Du kan inte säga att din audition var kanon. Nej, just nu gick det rent åt helvete, ska vara rent. Bra, ja, det är självinsikten alltså, då, bra. Gitarren stämde om sig. Ja, det är mycket där med gitarren. Jag blev torr i munnen också nu, ja. Det är helvete också. Tack för att du kom. Ja, tack. Var ska jag gå ut någonstans? Är det samma väg? Ja, ja, du kan gå ut där eller? Tack. När showen är slut. Och jag skönt att andas ut. Det gick rent åt helvete. Så illa. Gitarren stämde om sig på vägen från väntrummet till juryn. Ja, det kan vara knepigt med gitarrer som stämmer om sig. Gitarren stämde om sig medan jag gick från... väntrummet in till juryn. Gitarren stämde om sig.